Hej, Martin Stens heter jag. Ni kontaktade mig för några år sedan om en serie som skulle handla om chemtrails. Ja. Hur gick det med den serien? Det blev inte så mycket, inget alls faktiskt. Det blev inget alls? Nej. För att ni sa att ni gjorde den för SVT, men de kände inte till något om den på SVT Vetenskap när jag ringde dem. Nej, men det har nog fått upp bakfoten att vi skulle hålla på att göra en serie. Är du den här mannen som spelar in samtal och sådana grejer? På Södermalm? Jag heter Martin Stensö och bor på Nytorsgatan på Södermalm. Ja, men det blev inget av med det helt enkelt. Men du menar att ni inte har sagt att ni gjorde den för SVT? Ja, tack så mycket Martin. Jag ska iväg på en grej. Eller vad menar du? Alltså jag tror att jag är med i någon grupp på Facebook. Ja, exakt. Det är ju att jag hittade ditt namn. Ja. Och såg att du hade gjort lite inlägg och så om chemtrails. Ja. Nej, jag... Så det var därför jag kontaktade dig. Ja, nej, jag har inga bevis för att det existerar whatsoever. Men SVT har ju gjort egna program om det. Ja, exakt. Och nu ska vi göra en pilot om det, en kort serie. Mm. Men då tolkar det som att du inte är intresserad av att medverka. Ja, det kanske skulle kunna vara. Ja, men som sagt, det är en pilot. Vi ska liksom djupdyka ner i ämnet och liksom ta reda på mer och varför. Vi vill gärna också liksom ge oss ut, göra ett experiment. Eller om det finns möjlighet, vi kommer finansiera det. Ja, det är hela upplägget än så länge. Mm. Men varför vill ni djupdyka i det? Varför vill vi ge uttryck för det? Nej, djupdyka. Vi vill bara veta mer. Ja, nej, men det är väl bara, det är ett intressant ämne. Det är många som tror på det. Det diskuteras och det är därför vi vill. Mm. Ja. Gör en kort serie om det, men som sagt... Det är någon psykologisk aspekt då? På... Ja, men vinkeln är väl den liksom... Vad det är, så mer ur en, skulle jag vilja säga, liksom fakta. Vinkeln, liksom, vad är det som händer? Hur uppstår det här? I folks psyken? Ja, psyken, men också hur uppstår liksom rent alltså, fysiskt. Alltså i himlen, de här spåren som lämnas... Mm. Ja, det är kondensstrimmer och säger mainstream media. Ja, exakt, för det är ju det vi vill liksom se. Det har vi också hört, men att vi vill liksom se vidare från det och djupdyka ännu mer i vad som faktiskt sägs om det, annat än just kondensstrim. Men jag förstår att det är att jag ringer upp här och kommer med frågan om medverkan en fredag eftermiddag. Så det är verkligen, jag ringer från det här numret, det är mitt nummer. Så om du men vilken redaktion ringer du från? Det skulle bli SVT dock. Som sagt, vi ska göra en pilot. Mm. Och är det ett fristående produktionsbolag då, eller? Ja, exakt. Mm. Men som tidigare samarbetat med CT. Mm. Alltså, jag har inte varit särskilt aktiv i den där gruppen. Men jag har ju liksom försökt hitta information om det. Men jag vet ju att de använder det i USA för bönder och sånt. För att få regn när det torkar och sånt. Mm. Det finns ju lite filmer om det när de åker och framkallar regn till exempel. Ja, för men, det är liksom just den kunskapen som vi inte har och som är väldigt intresserade av att höra mer om. Ja, men det är ingen kunskap jag har heller, för att
det går inte att hitta någon information om det. Förutom den här dokumentären som SVT gjorde då. Och lite sådär vad det är för... Alltså det heter ju inte... Chemtrails är ju liksom ett foliehatsord. Utan det heter väl... Vad är det man brukar kalla det? Man brukar kalla det för... Är det geoengineering, va? Eller? Ja, om jag har förstått det rätt så ja. Ja. Mm. Men ja, nej, men det är väl mer att vi vill liksom hitta personen ändå, för du har ju, ja, det är som sagt, jag såg dig i Chemtrail-gruppen och såg att du hade lagt ut lite grann, och det skulle vara intressant att höra din åsikt och så vidare. Mm. Så... Ja, nej, men jag menar, det som har blivit märkligt med debatten är ju det att i krigföring har man ju använt vädermanipulation. Ja, Vietnamkriget till exempel. Där är ju inget konstigt att prata om att man manipulerade väder. Men nu helt plötsligt så är man sinnessjuk om man talar om det. Mm. Så det är lite märkligt faktiskt. Och jag vet att jag tror att det var när om det var Moskva som hade några olympiska spel, då var det också prat om att de fixade klarblå himmel och sånt. Så att jag tror inte det är inget hemlighetsmakeri egentligen, tror jag. Om man hittar de personerna, det vore ju spännande om ni som jobbar professionellt som journalister skulle kunna hitta de personer som inom försvaret eller militären som känner till det här. Det kanske finns någon gammal pensionerad som har jobbat med. Jag vill ju snacka. Ja, nej, men för jag tror också att det bara skulle vara intressant, för just som du säger att liksom, ja, men chemtrail, att det blir liksom någon form av liksom, ja, men foliehatt här, liksom, att det skulle då vara intressant att få höra din röst i det, som också har liksom, du har liksom en annan vinkel på det. Och som du redan nu liksom diskuterar liksom utifrån ett historiskt perspektiv och så vidare. Mm. Ja, nej, men jag skulle kunna filosofera runt det, men jag är absolut ingen expert. För det går ju inte att hitta någon fakta om det på det sättet. Nej, utan som sagt, filosofera på eller på sättet. Mm. Det är verkligen det är just det vi vill ha. Vi vill liksom ha åsikter och tankar och sådär. Ja. Så om du är liksom intresserad av och skulle kunna tänka dig ställa upp på en intervju, så liksom vi kan varje tisdag och fredag ända fram till jul. Mm. Om du har någon möjlighet. Mm. Spelar du in det här samtalet eller? Nej, inte inspelat. Nej, men jag kan ju fundera på det, och du får gärna mejla över liksom någon text i vilken kontext ni har tänkt göra. Jag ställer upp på en 3,5 timmes intervju med Aftonbladet för ett halvår sedan. Ja. Som var väl i princip ett karaktärsmord av mig på beställning av ledningen där på Aftonbladet. Så jag är lite känslig till public service och mainstream media, och det blev inställt hela det rapportet, men de lyckades ändå och få till någonting om mig. Mm. Men då kontrade jag med att lägga ut hela intervjun själv på YouTube. Mm. Så det blev jättebra. Det är fruktansvärt tråkigt att höra, men som sagt, det är inte vad vi är ute efter här, något liksom karaktärsmord, utan det här är bara att vi vill liksom lyssna, höra åsikter. Men jag kan skicka en klarare liksom, du vet, det är ganska starka krafter som är er beställare. Så att, det är inte ens säkert att ni har kontroll över slutprodukten som visas på SVT, om det nu kommer att visas. Så att jag vara med i klippningsprocessen och sådär. Så det ska nog gå vägen. Men så jag skickar en klarare plan på måndag då, nästa vecka helt enkelt. Och då kommer jag skriva liksom till dig från min mail. Och jag heter Tove Lindell då. Mm. Men till exempel, jag vet inte om du vet vem Elsa Widding är. Nej, tyvärr inte. Hon har någonting som heter Klimatkarusellen. Och... är en väldigt seriös KTH-forskare. Har suttit i
i regeringens energiutredning bland annat. Och hon ifrågasätter narrativet om SVTs rapportering om klimatet ganska mycket. Och då ringde, då blev hon uppringd av Bjärstam, vad heter hon? Ja. Vad heter hon i förnamn? Bjärstam. Jag glömmer alltid bort vad hon heter. Det har... Ja, nej, nej, men... Ja, nu står det stilla här fredag eftermiddag. Erika Bjärstam heter hon, va? Det kanske är... Jag verkligen förnamn... Alltså, minns icke. Ja, men du vet vem det är, den här kvinnan som, ja, som är expert på klimat. Och det lät ju precis så här för henne i början då. Att det skulle vara att hon skulle få visa sin bild. Och sen när hon sa att hon enbart ville vara med på direktsändning då. Så blev det problem. Och sen så blev hon smutskastad i SVT som en galning istället. Så det är lite känsligt att prata om. Men jag ska tänka på det. Och mejla gärna över vad ni ska göra så. Och så ska jag tänka på det. Ja, men absolut. Så, nej, men jag hör av mig på måndag helt enkelt. Så tar vi det därifrån, som sagt. Ja. Ha en jättetrevlig helg. Ja, men detsamma. Trevlig helg och trevlig kväll. Tack, tack. Hej. Tack, tack. Hej. Välkommen till Sveriges Television. Vi tar strax emot ditt samtal. Sveriges Television, Växjön. Hej, Matt heter jag. Hej. Jo, jag blev kontaktad av ett produktionsbolag som sa att de jobbade för SVT Docs. Okay. Och jag skulle vilja kolla med dem om det stämmer. Det verkade lite skumt. Ja. Finns det någon på dokumentärfilm eller vad heter den redaktionen som man kan prata med? Ja, jag trodde att jag kunde se en lista här då med anknytning till just Docs, men det kunde jag inte göra. Jag kan ju kolla med... Ska se här. 93 är bara med. Mm. 7-0. 4-7-5. 10-7. 8-5. Jo, som vi brukar, vi ringer, jag tror om det. Här ska vi se. Jag ska prova med Axel Arne, då är lite. Tack. Tyvärr inget svar där, men skulle du kunna tänka dig att skicka ett mejl? Nej, jag vill gärna prata med någon om det går. Mm. Ja, vi ska se här om vi får tag i någon kollega. Tack. Docs, det är väl utländska dokumentärer, va? Det här skulle vara en produktion, det var ett produktionsbolag som heter Faktabruket som hörde av sig till mig. Ja. Så det är väl en... Ja, det kanske borde också. Ja, visst. Jag tror att de har gjort jättemycket för SVT, Faktabruket. Ja, jo, det är, så kan det nog vara. Men om vi kollar med Mariana Engvall som är programassistent, hon kanske vet någonting. Ja. De blir bara...
Karin Maria Engvall. Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jo, det är så att jag blev kontaktad av ett produktionsbolag i fredags. Ja. Och de ville träffa mig och göra en intervju till en pilot som skulle sändas på SVT Docs. Eller en pilot, vet man inte om den blir av. Men jag tänkte bara kolla med er om ni har liksom gett något sånt uppdrag till det här produktionsbolaget, för det känns lite skumt. Vad heter du? Martin Stensjö? Stensjö. Mm. Stensjö, mm. Ja. Vad hette bolaget? Faktabruket, och hon hette Tove Lindell, hon som ringde. Alltså Faktabruket gör ju en hel del för oss. Tove Lindell? Mm. Varför ville de intervjua dig? Vem är du? Nej, det var det som var så konstigt. Så jag ville bara kolla att du, för det kändes nästan som att jag sökte på numret också och det går inte att få upp någonting, så jag vet inte om hon verkligen jobbar där. Men de hade sett något inlägg jag hade gjort i någon chemtrails-grupp. Vad sa du igen? I en grupp som handlade om chemtrails. Och jag är inte speciellt insatt i det. Ja, det vet inte jag ens vad det är för något. Nej, men det är såna här kondensationsstrimmor från flygplan. Aha. Och då vill de träffa mig och göra en intervju till den här piloten som skulle gå på SVT Docs. Och, alltså, om det är en pilot, då filmar man ju för att sen söka finansiering. Alltså det är så här för grej. Ja, okej. Okay. Alltså man gör en pilot, då är det liksom kanske inget färdigt projekt. Men vet du vad? Kan inte du mejla till mig så kan jag... Alltså vi har ganska mycket projekt på gång. Mm. Vi har massor, så jag har absolut inte koll på alla. Men jag kan kolla runt lite bland mina kollegor om det. Nej, för hon ville ha svar om jag skulle medverka, och jag, om jag inte vet att det finns något samarbete på gång, så tror jag att jag tackar nej. Men jag orkar inte hålla på och mejla om det, då får jag tacka nej till henne istället. Nej, men gör det. Tacka nej. Men som sagt, Faktabruket är ju ett produktionsbolag som vi har ganska mycket att göra med, men jag kan inte... Jag känner lite till Tove Lindell, men de kan ju ha innan de frilansar, och det kan ju vara någon som utger sig för att vara på Faktabruket också, det vet man inte. Förlåt? Det kan ju vara någon som utger sig för att vara på Faktabruket. Det finns ju folk som påstår att de jobbar för SVT som inte alls gör det. Exakt, det var därför jag ringde dig, för att jag ville veta det. Ja, men som sagt, vi har jättemånga projekt i luften, så att jag vet inte någonting om det här. Det kanske stämmer eller inte, men ja. Vill du vara på den säkra sidan så tacka nej. Annars kan du gärna mejla till mig, så kan jag kolla runt bland mina kollegor om det stämmer eller inte. Mm. Okej, okay, ja. Då får han en bra dag. Okej, okay. Ja, detsamma. Hej. Hej då. Faktabruket, Daniel. Hej, Martin Stens heter jag. Hejsan. Jag blev uppringd av en person som heter Tove Lindell som... Ja, just det. Ja, sa att hon jobbade... Det kan bestämma. Okej. Hon jobbar här. Jag kan ge telefonen till henne så kan du prata direkt med henne. Okej. Okay. Ja. Tove, är det någon som vill ha... Ja. Hej, det är Tove Lindell. Hej, det här är Martin Stensö. Ja, hej. Hej. Hur är läget? Det är bara bra. Hörru du, jag tänkte bara... Det är lite konstigt. Skulle jag vara med i er pilot då, utan och veta hur det skulle gå till? Skulle jag göra det gratis, eller hur tänkte ni? Jaha, nej, utan det var ju bara att vi ville och höra och intervjua folk om just chemtrails.
Men att projektet är i startgroparna, så vi kan liksom inte riktigt säga hur det kommer vara utformat exakt, annat än att det kommer vara en fördjupning i ämnet. Och jag vet ju att det finns den här UR-grejen på 6 minuter. Förlåt? Men vi respekterar att du har tackat nej och så. Så det är verkligen inte... Alltså jag har inte tackat nej. Jag sa att om jag inte kan få någon mer information så måste jag tacka nej. Ja, nej, men för det är liksom allt vi har för tillfället. Ja. Men vad är det för typ av frågor då som ni ska ställa? Ja, utan det är ju då frågor om chemtrails och vad du har att säga om ämnet. Ja. Och varför skulle jag göra det? Nej, utan det var ju bara att vi hittade ditt namn på chemtrails på Facebook. Såg att du hade gjort inlägg. Tänkte att du kanske hade åsikter om ämnet och ville höra dem. Ja, okej. Okay. I en pitch som ni gör för SVT? Ja, exakt. Mm. Och vad skulle min... Varför skulle jag göra det? För att få vara med i TV? Nej, eller? Det är bara en av åsikterna. Men som sagt, det är ju ett fritt val. Det är ju om du har ett intresse och vill prata om det. Mm. Som sagt, det är ju inget tvång. Utan det var ju bara en fråga. Ja. Ja. Ja, men då tackar jag nej då. Ja, men då får jag tacka så mycket. Ja, ha en bra dag. Hej. Ha en bra dag. Hej.